Så kommer vi gå vidare. Vad tycker du? Jag gör det. LSS-utredningen är klar i december i år. Sen ska den ut på remiss. Därefter ska den beredas. Precis. Deras förslag kan bli lag 1 januari 2020. Det betyder att Selma och hennes föräldrar ska behöva vänta ytterligare 1,5 år. Vad vill du säga till dem? Nu ska jag inte gå in i enskilda fall. Nu tycker jag vi har pratat så mycket om Selma. Så jag vill ändå säga att jag har förstått det som att hon har sin assistans. Men så hon är ju inte av... Vi kan lika bra ta alla de andra. Det kan man säga, men jag tänker just att Selma behöver ju inte vänta. Däremot så hoppas jag att hon ska kunna känna en trygghet i hur det ser ut framöver. Och det gäller ju alla andra också. Mm. Oavsett vad man har idag så vill man känna en trygghet i hur kommer detta bli framöver. Det förstår jag verkligen. Men jag tänker ju återigen på att det är lite innan frågorna här nästan. Men det är ju så att det tar lite tid att ändra en lag. Men det är ju för att en lag förändras så mycket. Men vi är ovana i Sverige vid att det också är så att det inte är en lagändring utan en dom från Högsta förvaltningsdomstolen som också kan förändras så mycket. Men egentligen ska det inte gå så där fort. Egentligen ska det vara en lagändring i riksdagen som gör att man förändrar. Och då är det bra att det tar lite tid, för då skulle man hinna anpassa sig och protestera eller förbereda sig beroende på vad man tycker om de lagändringar vi gör. Men du har nog rätt i att innan 2020 har jag svårt att tro att det är någon lag på plats. Och då är det ju viktigt att vi har de här besluten med slopade tvåårsomprövning och väntetid och beredskap på plats. Men du tycker att det går bra att vänta? Nej, men det jag tycker är att det är inte bra om man kan ändra lagen hur fort som helst. Nej. Och inte eftersom jag vill att vi ska ändra rätt så mycket. Okay. Jag vill ju helst när vi ses en annan gång få prata om att vi både har tittat på det här huvudmannen, kommun och stat, och att det handlar om jag menar både Försäkringskassan men också vad man finns här i kommunen. Så det är många delar i detta som jag tänker att vi ska inte ta längre tid än nödvändigt. Man ska värna de intentioner som lagstiftningen hade. Och som lagstiftaren hade, det är ju liksom, det är ju i stora drag liksom känna både friheten, jämlika förutsättningar att kunna leva ett liv, ett vardagsliv som alla andra. Och det är klart att det, jag kan säga att jag kan inte citera direktiven, men jag utgår från att man tar med sig, det är ju liksom hela poängen, att vi vill förändra lagstiftningen så att den svarar upp mot det vi har tänkt. Men utifrån att det har gått 24 år, utifrån att samhället faktiskt förändras, så både dina och mina förväntningar ser annorlunda ut. Men det är ju inte med i direktiven. Jag utgår från att utredaren har förstått den delen, även om inte den är ordagrant beskriven, så är det ju hela poängen. Det inte är så. Ja, då får vi mycket att prata om. Mm. Ja. Då går det illa. Då går det illa, ja.